Hej, idag tänkte jag berätta om vår elcykel som vi har köpt på Biltema som heter Yosemite, tror jag, om jag uttalar det rätt. Och varför man ska välja just den här cykeln och inte en annan cykel. Och vilken cykel man bör välja om man väljer en elcykel. Och lite grann om hur nöjda vi faktiskt är med den här elcykeln. Längst bak i själva pakethållaren så sitter det en batterikassett som man enkelt kan dra ur så här. Den har lampindikator som jag klickar på nu. Så. Nu lyser alla lampor och det betyder ju att batteriet är helt fulladdat. En röd och tre gröna. Så den har ett uttag i framkanten här som man laddar den i. Det är svårt att hitta uttaget, men den sitter här. Där sätter man i laddaren. Första gången så ska den laddas 32 timmar, tror jag är som är rekommenderat. Och sen så tar det 5-6 timmar och tills den får full batteri. Så man stoppar i den här, som sagt, så i pakethållaren. Och så finns det ett lås som man kan låsa fast den här. Över kanske. Så den låser man. Det ska vara ordentligt intryck också. Det ska gå att låsa. Det var lite trög, men det gick. Så. Det är två olika nycklar, så det kan vara lite krångel faktiskt. Det förstår jag inte varför man inte kunde ha en nyckel. Så, i den, då är den upplåst. För växelreglaget här. Och här är ju för elen, enbart för elen. Här finns ju också tre växlar. Då måste man, när man sätter på den, så finns det en liten avsättningsknapp, avstängningsknapp här på undersidan av batteriet. Nu lyser den rött när den är på. Vill man sätta på baklampan så trycker man in den knappen. Och så ser ni att den har bakljus som är på och den vill jag stänga av, så då trycker jag på den igen. Så, då är bakljuset avstängt. Vill man använda framljuset, det sitter här, så sitter det en liten knapp ovanpå här. Så, den på och så stänger vi av den. Så. Den funkar ganska mycket som en vanlig cykel.